Är detta Börssurr avsnitt 99? 99, alltså dagen innan julafton. Avsnittet innan dopparedagen, eller vad ska man säga? Ja, det skulle jag nog säga, ja. Väldigt bra. 98:e avsnitt ska vi prata om snart också. Så det blir svårt att toppa, men å andra sidan mycket kul att babbla om. Men nu kör vi. Och Henrik Mittelman, att döma av interiören så är du någonstans i södra Sverige. Kan det stämma? Malmöregionen? Hur skulle du kunna tänka att det handlar om södra Sverige att döma av interiören? Ja, men det ser inte ut som din franska franska chateau jag varit i. Jag har lärt mig älska. Ja, det är inte mycket av chateau över det. Det stämmer bra. Jag befinner mig på Limhamn i Malmö, södra Sverige. Och Gabriel Mellqvist sitter där borta i studion i Stockholm med en dalahäst och aktiedoggen bakom sig. Men jag råkar veta att du har varit i Halmstad. Ja, för första gången i mitt liv. Det var en otrolig upplevelse. Jag är mycket lycklig. Tyvärr är det mitt i rapportsäsongen så jag var tvungen att skynda hem. Jag vände i dörren i Halmstad, men jag vill ha mer. Fick du träffa Per Gessle och provköra hans Ferrarisar? Nej, men jag fick liksom en rundtur i bil mellan två åtaganden och då fick jag liksom snegla in på Per Gessles bilsamling på det här flotta hotellet han har. Jag är inte som Henrik Mittelman som checkar in på sviten och bor där, utan jag liksom springer förbi Amfot på väg till nästa uppdrag. Men. Jag checkade inte in på någon svit, vill jag nämna for the record. Det här är Börssurr, for the record. Vad vill du prata om idag? Jag vill prata om rapporterna, superrapporter får man väl säga. Vi kan vara... Rapporter som hoppar över en sänkt ribba, men som ändå är rätt okej, får man väl säga. Jag kallar det superrapporter. Ja. Så vill jag prata om Investor. Jag vill prata och djupdyka lite i Investor och Jacob Wallenberg. Jacob Wallenberg som jag intervjuade under 1,5 timme på scenen inför studenter i Lund. Helt otroligt. Henrik Mittelman med The Rich and Famous som vi är vana. Jag vill också prata om rapporter och jag vill börja med Tesla. Allt är förlåtet i Tesla. Det är väldigt fascinerande. Vi har ju harvat vår bitterhet, så har vi pratat om att nu ska européerna bojkotta Tesla och så vidare. Och vad händer då? Tesla rapporterar och har liksom rekordleveranser i Frankrike och Tyskland. Ett starkt orderläge. Det var kortlivat. Väldigt kortlivat, och samtidigt som du nämner detta så parkerar en vit Tesla här utanför huset. Alltså det är så regisserat. Allting är förlåtet. Nu shoppar vi loss igen. Men du tvekade lite kring min beskrivning om rapporterna. Jag tycker det är superrapporter. Nokia var en superrapport. ABB var en superrapport. Verkligen. Där det finns liksom AI-hypes förgrening så är det superrapporter. Dit kan man väl lägga Tesla eller SK Hynix kanske om man vill det. Om vi pratar svensk konsument, Thule-familjen som man säger på skånska. Jag fick inte till det riktigt. Nej, det fick jag inte. Dometic, Mips, Husqvarna, Vitek. Det är många liksom förlorare som reser sig och kommer in. Husqvarna kom in med 0, eller var det Dometic som hade 0% i organisk tillväxt. Det tycker vi är jättebra. Och det är ju jättebra om man har haft flera år av nedgång bakom sig. Det är klart att det är så. Husqvarnas rapport var ju bättre än väntat, men jag tror förväntningarna i den här rapportperioden generellt har kommit ner ganska mycket. Så du menar man slår lågt ställda förväntningar? Ja, det menar jag verkligen. Men det är väl bra på sätt och vis. Det är ju inte heller så att det är inte så många bolag av de rapporter jag har läst och de vd jag har pratat med där Irankrisen verkligen märks. Det märktes i Nederman i början av rapportperioden när jag blev lite orolig. Men sen dess så tycker jag inte att det har varit så tydligt att saker är dämpade. Möjligen i DNBs, alltså Nordens näst största bank, den norska banken som handlades ner på sin rapport, så pratar man om att transaktionsklimatet är lite avvaktande. Och det har det ju varit. Men det rullar på hittills rätt så länge.
Men än så länge är rätt så bra. Men om man tar de stora bolagen så får man väl säga, du nämnde ABB. Det får man ju säga, för att uttrycka sig som Donald Trump, 11 av 10. Det var det. Och sen har vi Saab. Kanske var lite lägre omsättning, men vinsten var ju fantastisk. Ja, men inte var det 11 av 10 inte. Den handlades ju ner i början på rapporten i alla fall. Okej, men 9,5 av 10. Och Sandvik var ju bra, men inte 11 av 10. Ja, men givet den makrosituation vi befinner oss i, vad är det? Orderingången, vad var det? 7% över konsensus, har för mig. Organisk tillväxt på 15%. Väldigt stark orderingång. Men den värld vi befinner oss i är ju en värld som ska gynna gruva. Så att jag inte... Men jag är glad. Alltså, SKF Autoliv, då kan vi väl säga, och knyta tillbaka till Tesla. Bilförsäljning, Autoliv, SKF som också är fordon. Det här... Vi har fått nyregistreringsstatistik också. Det ser ju lite mindre mörkt ut för bilförsäljning och det borde ju gynna Europa i detta mörker. Håller med. Men och sen har vi bank. Nordea får man väl säga är 10 av 10 i varje fall. Nordea gör ju allting rätt just nu, får vi säga. Många Handelsbanken var ju bra också, men det är Nordea som förvaltarna i studion gillar bäst. Vi hade till exempel Danske Banks bankanalytiker var i Börslunch häromdagen och snackade banker, och där uppfattade jag att Nordea var liksom det favoritbanken, och Nordea ligger ju längst fram i någon slags AI-besparingsvåg som vi pratat mycket om här i studion också. Det känns verkligen så. De flesta verkar vara överens om att Nordea är liksom bäst i test vad gäller ny teknik. Jag tror satsar väldigt mycket på det. Jag trodde DNBs rapport skulle vara bättre. Jag trodde norska höga räntor skulle gynna den banken. Alltså norsk ekonomi går ju som tåget. Alla norska aktier är ju kopplade till liksom olja eller shipping på något sätt. Nu förenklar jag och har gått jättebra. Men den var faktiskt ner en del på sin rapport. Annars var det ju intressant tycker jag när vi tänker tillbaka på vårt samtal som vi hade med Masih Yazdi. Före detta finanschef på SEB, numera finanschef på Intrum heter det. Förlåt. Ett av de bästa samtalen vi har. Kan jag påminna tittare och lyssnare om att vi i början av den här podd-odyssén som nu har pågått i 99 avsnitt, så gjorde vi ju ofta intervjuer i själva avsnittet. Nu gör vi bara Mittelman och Mellqvist på fredagar, och ibland när vi har någon kul på tråden så kör vi extra avsnitt, ofta på tisdagar. Och det som kom i tisdags, alltså avsnitt 98, var ju bland det bästa vi gjort. Håller helt med. Han är fascinerande och jag tycker att han var så pedagogisk och hade intressanta tankar om det mesta. Och sen fick han ju mig att verkligen undra över vem som blir de stora AI-vinnarna. Han var ju själv ödmjuk, klädsamt ödmjuk, när han menade att, refererade till det kinesiska talesättet att det är lite för tidigt att utvärdera den franska revolutionen. Det var ju du som refererade till det. Nej, det var han som refererade till det. Eller var det inte det? Nej, skitsamma. Varför bråka? Varför bråka när man kan vända blad? Men sen förde jag ju mitt vanliga resonemang om att bankerna är de stora AI-vinnarna. Och det dissade han ju. Man kommer att kunna sänka kostnader med hjälp av AI, men det är inte bankerna som är AI-vinnare, och så här sa han. Jag har så svårt att se det. Jag tror att de stora vinnarna på AI är AI-bolag. Det är dit. Ja, vad intressant. Då har vi helt fel. Fortsätt prata. Nej, men titta på bankers utveckling de senaste 20 åren. Det har ju hänt ganska mycket digitalisering. Handelsbanken hade väl 460 kontor under många år och nu har man 200. Har Handelsbankens lönsamhet gått upp från det? All digitalisering, all självkörande kontanthantering är borta. Det har skett enormt mycket digitalisering, men bankers lönsamhet är ju samma idag som det var för 15-20 år sedan. Det går ju upp och ner i cykler, men strukturellt så är det samma lönsamhet. För att om alla banker gör samma sak så tar alla ner kostnaderna och det kommer konkurreras bort till kunderna. Det är väldigt intressant resonemang, väldigt intressant att det
tvärtom gängse uppfattning, eller tvärtom en spridd uppfattning faktiskt verkar finnas konkurrens inom banksektorn i Sverige. Det här var ju ett samtal som handlade mer om bank i allmänhet än om Intrum, kan man väl säga också. Men jag lärde mig väldigt mycket. Han var däremot inte så förtjust i nischbanker. Det klippet har vi redan spelat upp i Börslunch, men vi la också ut det på sociala medier där han kritiserar nischbanker som han menar gör en arbitrageaffär på den statliga bankgarantin. Och du får rätta mig om jag återger fel. Men resonemanget verkar vara att statlig bankgaranti gör att nischbanker kan sänka sina upplåningskostnader på vad han anser är ett artificiellt sätt. Och sen sko sig på det genom att låna ut pengar till hög ränta. Är det en korrekt återgivning av hans kritik? Jag tror att det är precis så han menar. De här nischbankerna får oss vanliga privatpersoner att stoppa in lite pengar på sparkonton med insättningsgaranti. Och där får vi ett par procent, men så lånar de ut det till 8% till någon annan. Och de här 2%, eller vad det nu är ju en alldeles för låg kostnad. Den är lite artificiellt låg och helt beroende av den här statliga insättningsgarantin. Annars skulle ingen våga sätta in pengarna på banken. Nej. Då skulle de bara våga gå till storbanken som man litar på. Jag blev väldigt imponerad av resonemanget och av honom. Peter Benson, förstås stridsståndaktig och icke-konflikträdd debattör på Twitter, tillika chef på Affärsvärlden, tillika god vän, skriver så här. Vad är problemet här? Hans tidigare arbetsgivare SEB kan göra exakt samma sak om de hade velat. Nischbankerna har inga privilegier och nischbankerna har inte orsakat skattebetalarna en bråkdel av huvudvärken som storbankerna skapat genom åren. Då tittar han på finanskrisen eller liksom en historik där banker har orsakat oreda och det ligger väl något i det. Sen finns det ju förstås fula nischbanker som skor sig på ömma och illa bemedlade konsumenter, får vi väl säga också. Men det finns ju också, han har ju rätt i att det finns ju ett mellansegment av högst seriösa och relevanta nischbanker som följer det system som finns. Insättningsgarantin gäller väl alla? Ja, men jag tror inte Massi menar att de gör något fel så att säga, utan de nischbankerna är ju bara smarta som nyttjar detta till sin fördel. Men nog har han väl en poäng att nischbankernas räntekostnad blir lite artificiellt låg, för att om de inte skulle ha den här bankgarantin så hade det varit betydligt högre räntor som de var tvungna att betala. Man kan fråga sig om det är artificiellt lågt när systemet ser ut så. Det är ju samma. Storbankerna eller andra företag överlag följer väl de spelregler som finns. Ja. Såklart. Det här ledde in till ett annat resonemang som jag tyckte var intressant på X. Och det var huruvida storbankerna lånar ut för lite. Och det tyckte jag... Nu har vi sett 3 rapporter då. DNB, Nordea, Handelsbanken. Jag tror att vi kommer att se samma sak i SEB, i Danske, i Swedbank. Nämligen väldigt låga kreditförluster. Vilket man skulle kunna tolka som att stora banker är lite för försiktiga. Ett par procents kreditförluster, kanske till och med 5, skulle kunna vara ett tecken på en normal och hälsosam kreditgivning i samhället. Det tror jag inte beror på så mycket på att bankerna är dumma, mer på att kanske systemet också är bromsande. Man har höga krav på buffertar och reserver som gör att man är väldigt, väldigt försiktig. Ja. Och det är också intressant att se hur bankerna ser på kreditförluster och på risknivåerna. Det var ju uppenbart med intervju med Gren, vd på Handelsbanken, att han hatar kreditförlusterna och att Handelsbanken kommer inte att vara först med en mer vidlyftig kreditgivning. Nej, men man betalar ett pris i tillväxt rimligtvis. Ja, håller helt med. Och jag menar, vi går tillbaka till resonemanget om pingvinerna. Handelsbanken är ju uppenbarligen inte pingvin 1. Nej, nu är pingvin 38 bakom mig i kön. Exakt. Någonstans... Och då blir det trist tillväxt med en låga kreditförluster. Och det är väl en ambition de har så att säga. Alltså de vill ju säkert ha tillväxt också, men det verkar ju inte som att Mikael Gren ser det som något problem att man växer med BNP ungefär.
Det är en intressant fråga. Jag vill, om någon har missat det så jobbar vi ju för EFN som är ägt av Handelsbanken och Handelsbankens ägarstiftelser, ägt och finansierat. Så vi försöker vara oberoende i vår diskussion, men det är väl bra att känna till i alla fall. Men man skulle ju kunna filosofiskt fråga sig, i början av vår diskussion, i en av de första poddarna har vi pratat om spara och slösa som var en annan banks galjonsfigurer. Sparbanken, Swedbank, som handlade om att det var bra att spara och dåligt att slösa. Då kom vi fram till att det har varit ett ganska dåligt recept för framgång. Man ska ju låna och investera förstås och ta risk. En bank som är väldigt försiktig har nog strukturellt belönats bättre i en tid där börsen kunde gå ner och där det fanns kriser. De senaste, sedan finanskrisen så har ju det har inte varit så mycket kriser, det har inte uppstått kreditförluster. Den tryggare strategin har inte varit så gynnsam. Den har nog inte varit så gynnsam som aktiespekulant. Den kanske inte har varit så gynnsam som bank eller företag heller. Nej. Försiktighet har inte lönat sig på sistone. Nej. Allmän reflektion. Ja, men jag tror rätt. Men det är intressant det där resonemanget. Det vi skojade om då på den tiden, det var ju att det är liksom flera generationer som har förstörts av sparbankerna med spara och slösa resonemanget och att spara är en dygd och att slösa är någonting föraktfullt. Men i själva verket så är det ju precis som du är inne på. De som har lånat hur mycket som helst för att investera, de har det gått allra bäst för. Det är de rikaste vi ser. Men jag skulle vilja passa på att gråta ut då om jag får Henrik Mittelman. För jag är ju förstörd av finanskrisen och såg en stor kris tidigt i min journalistiska bana och lärde mig hur illa det kan gå. Sådana som jag har ju ingenting att hämta på den här marknaden. Jag läste precis en analys från brittiska Longview som påpekade att W också är borta. Sen 2020-krisen, kommer du ihåg då pandemin när vi pratade om vilken bokstav som skulle komma efter nedgången? Det blev ju ett enkel-V på marknaden. Tidigare kriser har det varit vanligt att man haft ett omtest efter en nedgång. Sen 2020 och pandemin har det helt försvunnit. Förra året, Liberation Day, såg vi också ett brant V. Ja. Och just nu när vi spelar in det här verkar det som att det är ett brant V och inte nya tester neråt. Vi lever i ett mer aggressivt och mer tillförsiktsfullt börsklimat. Det är bra för alla utom för mig. Buy the dip-strategin har uppenbarligen fungerat ännu en gång. Jag hade en norrman i studion som i slutet av börslunch på onsdagen, tror jag det var, påpekade. Vi snackade om olja, vi snackade om aktier, lång och kort, allt var frid och fröjd. Och så frågar man en avslutande reflektion. Philip Sissner heter han, en av våra bättre gäster. Då säger han, jag bara tycker det är lite konstigt, jag kan inte härma norskan. Det är lite konstigt att aktiemarknaden är på all time high samtidigt som vi står på gränsen, på randen till ett tredje världskrig. Ja. Och det kan man ju hålla med om. Det kan man hålla med om. Men först bara en reflektion vad gäller det här att du är präglad av finanskrisen. Jag tror många är det, alltså präglad av finanskrisen 2008, 9, 10. Många är nog det fortfarande. Alltså bankerna som vi pratade om tidigare som är lite försiktiga i sin kreditgivning, det är säkert ett resultat av det. Men jag tänker även, ta Investor, trots att man har outperformat börsen nu 15 år i rad, så har man en skuldsättning på 1,2%. Det är oerhört lågt. Man har dragit ner skuldsättningen under hela den här perioden. Och det är nog ett resultat av finanskrisen, att man vill liksom ha en buffert. Men det dröjer länge, men då och då visar det sig väl ofta vara väldigt rätt, antar jag. Ja, jag tror också. Jag håller med. Och där måste man ju, hatten av för Investor. Vilken kanonrapport. Och det här att man har outperformat börsen 15 år i rad. Är det inte dags för en premievärdering av Investor? Man har ju haft, går vi tillbaka 10-15 år i tiden så var det en rabatt på 30-35%. Och sådana som du och jag gnällde över detta. Och nu måste på den tiden Börje Ekholm minsann komma igång och minska den här rabatten genom olika sätt, till exempel återköp av aktier eller om man är lite mer tydlig vad gäller värderingen av det onoterade. Men nu har man ju bevisat sig. Ja, varför ska vi inte ha premievärdering? Ja, det kanske man borde, men det kanske kommer också. Ja,
det är möjligt. Vi undrar fortfarande varför Öresund har premievärdering. Inget ont om Öresund, men allt är börsnoterat. Exakt. Och så är det ju inte i Investor. Jag menar, Investor har, jag tror att det är Patricia som är den onoterade delen då, står ju för 19% av det totala värdet. Och sen har man EQT och EQT-fonderna som är ytterligare 8%. Så att en dryg fjärdedel av Investor är ju mer eller mindre onoterat. Och ja. Men man borde ju, man skulle undra om man kan argumentera till och med i industrivärlden för att stora strukturella ägare som kan vara med och ta ansvar kanske borde ha en premiumvärdering för att de är de är och för att de tar sig tid att rädda det som går dåligt. Nu verkar det, man har till och med fått bukt på Ericsson. Åtminstone tillfälligt. Däremot vill jag nämna grannen Nokia är det nya heta nu. Kanonrapport justerar upp delar av prognoserna och är verkligen en i AI-hypen på ett sätt som Ericsson inte riktigt lyckas vara. Det tycker jag är lite kul och glädjande. En gammal nog att minnas både finanskrisen och Nokia-telefonen. Ja, de här fina bananerna. Vadå bananerna? Jo, men kommer du ta den här banantelefonen? Nej. Den var jättefin. Jo, den var liksom formad som en banan. Jättecool. Alla liksom, ifall du var typ en hipp arkitekt så hade du en sån. En Nokia-telefon formad som en banan. Ja. Jag har så mycket att lära. Ja. Och det kan vi inte prata lite Jacob Wallenberg nu. Jag har ju ändå liksom suttit med honom i 1,5 timme förrgår. Vad roligt. Du var i Lund och du träffade Jacob Wallenberg. Berätta. Exakt. Jag modererade Jacob Wallenberg på studentafton som det heter, som har funnits i 121 år, där de har fått ut massor med intressanta människor genom årens lopp. Allt från statschefer till företagsledare och däremellan. Och under 1,5 timme så ställde jag frågor till honom om hans bakgrund, Investor såklart, stiftelserna, pengarna som delas ut, närmare 3 miljarder kronor till forskningsprojekt, grundforskning, men också då naturligtvis om Investor och om den strategin som de har lagt fram. Och jag måste säga att jag blir så imponerad av sättet de har gjort det här på. Alltså hur man så strukturerat och disciplinerat ändrat Investor och framtidssatsat. Och det går ju tillbaka lite grann till Jacob Wallenbergs farfar, alltså Marcus Wallenberg, som ju på 40-talet övergav järnvägen för att bygga upp SAS. Och för att flygtrafiken var det som man trodde på. Och det funkade ju jättebra fram till dess att det inte funkade. Just nu är det stökigt, men det kan vi återkomma till. Ja, det är rätt stökigt på den fronten. Men så pratar vi också en del om AI såklart, som är på allas läppar och en självklar del av agendan på alla de styrelsemöten han är på. Och han sätter ju själv agendan i hög utsträckning. Men så kommer vi också in på hur man ska se på diktaturer. Ska man handla med diktaturer? Hur ska man liksom se på Kina? Hur ska man se på USA i dessa tider när man har en ledare där som är lite stökig, för att uttrycka det milt? Och då menar han ju snarare att vi måste handla med alla. Vi måste vara med där det händer. Vi kan inte låta oss bli helt styrda eller till exempel bojkotta USA för att man tycker illa om Trump, eller för den delen undvika Kina. Och jag tyckte det var intressant för att i Börslunch samma dag så hade ju våra kollegor besök av finanschefen på Investor, Jenny, jag vet inte om man uttalar det, Ashman Hakinius, som ju berättade om Investors strategi både vad gäller Kina och vikten av att vara paranoid.
Men if you snooze you lose är ju budskapet det här kvartalet. Och det stämmer ju. Utan här gäller det att vi är på tårna. Det vi kan se är att Kina och bolag från Kina tidigare konkurrerade väldigt mycket på pris. Man har en lägre kostnadsbild. Men det vi ser nu är ju också att de gör väldigt stora framsteg när det kommer till att konkurrera på kvalitet. Så de ligger långt fram när det kommer till innovation och teknologiutveckling. Och givet vårt långsiktiga perspektiv, att vi inte har någon exit-horisont, så är ju vi hela tiden paranoida över våra bolags långsiktiga konkurrenskraft. Och för att säkerställa det så gäller det ju att vi måste hela tiden kunna konkurrera med den tuffaste konkurrensen. Och just nu så ser vi att den kommer från Kina. Men många av våra bolag har varit aktiva där väldigt länge, så det här handlar ju inte om en strukturell förändring utan bara att fortsätta vara på tårna och att hela tiden ha en sense of urgency. Ja, men det är intressant. Försiktighet återkommer vi till i det här programmet. Det kanske är så att långsiktighet präglas av försiktighet och att man bygger stort sakta. Ja, man blir rik långsamt. Det sa ju Erik Selin till oss när vi intervjuade honom en gång. I det allra första avsnittet utav Börsor med Mittelman och Mellqvist. Exakt. Men om vi ska byta ordning utav Mellqvist först. Nej, det var Nej, men det sa jag från början. Jag tyckte det också. Men det var definitivt, det sa jag direkt. Så sa du att men du är ju äldre än vad jag är. Ja, men det är det. Det var ju trevligt. Och du är ekonom. Fortfarande. Du är ekonom, du kan saker. Jag är fortfarande äldre än det. Det är inte klokt. Det är inte klokt. Intressant tycker jag. Hur var Jakob? Det var han trevlig. Väldigt trevlig, väldigt lätt att ha att göra med. Vi hade ju sen sån där så kallad eftersits, som det heter på den här anrika studentföreningen. Är det vickning med pyttipanna mitt i natten? Ja, vi kom dit då efter detta. Vad kan klockan varit? 9, halv 10 på kvällen. Och då så står studenterna där. Vi kanske var 40-50 stycken. Och då dricker man mellanöl ur burk. Och sen sätter man sig ner vid bord och så går man och hämtar pyttipanna och bearnaisesås. Näringsrikt. Ja, och givetvis undrar man hur man kom. Liksom, jag har aldrig hört talas om bearnaisesås till pyttipanna, men det var tydligen att drottning Margrethe, alltså här över sundet, hon var gäst på studentafton i Lund och hon propsade på att ha bearnaisesås till pyttipanna. Var det gott? Det var jättegott, ja. Och sen höll de här ambitiösa studenterna jättetrevliga tal om sina bästa investeringar. Ja. Och då befarade man ju det värsta. Att de skulle prata om några aktier de har lyckats gräva upp. Om Sivers eller någonting annat som jag tycker vi ska komma till snart. Men tvärtom så pratar de om sina bästa investeringar, som till exempel en kvinna som heter Tove som är engagerad i studentföreningen. Hon berättade om sin cykel. Det var hennes bästa investering. Och dessutom har hon den goda smaken att aldrig tvätta den, så att hon har ett automatiskt stöldlås liksom, för ingen vill ha den. Smutsig cykel, långsiktighet och AI. Det är 3 framgångsrecept i Börsor. Alltså, där är vi hemma. Jag frågade AI om bearnaisesås som tillbehör till pyttipanna. Smakmässigt funkar det superbt. Det krämiga, syrliga och örtiga bearnaisen lyfter den stekta salta och lite rustika pytten. En fin kontrast till den krispiga potatisen. Lite dekadent, men jättegott. Precis så. Nej, det var jättebra. Men du, apropå aktier som är hyggligt volatila och lite mer riskabla. Sivers fortsätter gå som en raket, förutom just denna dag. Och igår, va? Var den inte ner igår också? Ja, men ner igår också. Alltså det är vänt i det avseendet att både EFN hade en artikel där 2 experter på området var ifrågasättande. DI hade också en kritisk artikel. Blankarfirmorna på stan skriver rapporter. Jag har fått en, men jag har lovat att inte säga något om det. Jag tror inte att den någonsin kommer publiceras. Det känns ju som ett... Jag tror antagligen inte så här, den kan fortsätta upp hur mycket som helst. Och man vågar inte ställa sig i vägen för det tåget. Men när det vänder, då kommer det vända rejält. Och kanske göra det nu. Jag vet inte själv. Jag förstår heller inte tekniken riktigt. Så jag har ingen begåvad uppfattning. Det är klart att det är en hås i aktien. Men om den är motiverad eller inte, eller hur stor potential tekniken är, det vill jag inte spekulera i.
Jag åkte med en taxichaufför i Stockholm häromdagen Ja, som direkt ville prata Sivers. Han tyckte det var fantastiskt. Han har ägt Sivers nu under en hel vecka och det har gått jättebra. Ja, men det har det ju. Ja. Och det kan ju komma ett bud på den där. Så kan surpuppor som jag liksom gnälla bäst vi vill. Vad vet jag. Men visst, det är ju svårt att analysera konkurrensen på sån här teknik just nu. Till exempel, det känns ju lite läskigare i vår tid med så snabba teknikskiften också. Alla ska in. Svenska Lovable, som är en stor AI-succé, verkar ju plötsligt ha lite av en panikkänsla eftersom Claude görs om och tar bort den gren man har suttit på. Det blir svårare att pricka rätt i den här AI-boomen. Man får väl köpa Nvidia eller sånt som man tror är hackor och spadar förstås. Det jag vill komma till med det här diffusa resonemanget är att jag undrar vad som händer när SpaceX och OpenAI och Anthropic kommer till börsen och man liksom har riktiga AI-spel att satsa på istället för sidospel som vi har haft länge. Jag undrar om det påverkar typ Google negativt. Intressant spaning. Tillbaka till vår nya idol, Massi på Intrum. Han verkar ju vara lite inne på det spåret. Att de stora vinnarna är just de här maskinerna, Anthropic, OpenAI. Ja, mycket möjligt. Vi fick ett väldigt intressant mejl och vi tackar ödmjukast för alla mejl som kommer till börssur@efn.se eller borssur. Från en man, en Ricky, som säger hej börssurrare, något att filosofera kring. Och så talar han om och skriver om begagnat-marknaden. Att som konsument eller som aktiesparare eller ägare så vill man ju att konsumenterna köper nytt i rasande tempo. Och att tillverkare och återförsäljare ökar sina priser och marginaler i raketfart. Och så kommer han till pudelns kärna att det är hyggligt tragiskt för mänskligheten att det är detta vi jublar över. Och istället så undrar han om begagnat-marknaden har en större tillväxt än vad nyköp har och att det bidrar mer till ekonomin. Jag tycker det var väldigt intressant. Tankeväckande. Det är klart att det är så. Ibland tycker jag att vi i börssammanhang på något sätt hejar på konsumtion och nyköp på ett sätt som kanske inte är så bra för moder jord eller för mänskligheten eller för själen. Man blir väl inte lyckligare av en massa nya prylar hela tiden. Möjligen kan jag tycka att den nya kapitalismen, eller vad man ska säga, det låter så konstigt att säga kapitalismen. Vi lever ju mycket gemensamt brukande. Jag åkte elsparkcykel till jobbet. Jag brukar i och för sig cykla, men nu har jag tappat bort min nyckel till cykelförrådet. Den vill jag också gråta ut om. men vi delar ju mycket saker. Man kan klara sig utan bil, man kan dela saker. Jag köper ju väldigt mycket begagnat själv. Jag åt faktiskt lunch i helgen med en person med kopplingar till Hästens och hon sa till mig att jag kan mycket väl ha köpt en förfalskad, alltså en kopia när jag köpte en begagnad Hästens. Så jag är inte säkert att den var en riktig. Så nu måste jag utreda om den är riktig, apropå begagnat marknaden. Och detta för nytillkomna tittare och lyssnare så är det nämligen så att Gabbe för någon månad sedan köpte en begagnat Hästens säng på Blocket. För 5 000 spänn istället för 50 eller 70 eller vad det nu kostar. Du gillar inte din kompis på hästen? Nej, det gjorde hon inte. Hon var mycket ifrågasättande. Vi får se. Jag ska återkomma med svar. Och det är en ny dimension. Förfalskningskomponenten gör ju en ny dimension i beräkningen om det är bra eller inte. Sen vet jag inte om det är värt att producera kopior för att sälja billiga sängar på begagnat marknad. Jag måste verkligen fundera lite på det. Men det är klart att begagnat marknaden växer. Den blir ju bättre och bättre. Vi har ju fler och fler marknadsplatser. Och det känns som att även börsbolag som säljer nytt lägger mer och mer krut på serviceaffären. Det pratade vi om i Dometrics rapport idag. Vi spelar in det här på torsdagen. Jag vet att det är stort för allt ifrån Epiroc som säljer gruvmaskiner till konsumentrelaterade bolag. Och jag tror liksom att SaaS-modeller kommer att bli vanligare också för prylar. Att du leasar och hyr. Ja, håller helt med. Och jag tänkte på ditt resonemang där inledningsvis att
det kanske inte är bra för moder jord med denna ständiga konsumtion. Och vem vet, kanske inte för kropp och själ heller, för den enskilde individen. Men jag tycker man ska lägga till en annan del. Det är inte ekonomiskt. Alltså ekonomi handlar ju om att hushålla med sina resurser. Och det gör vi när vi delar på dem. Ja. Vi delar på liksom... Ju mer vi delar på grejerna, desto bättre blir det för ekonomin också. Så, men det är klart, för brevskrivare här, Ricky, har ju helt rätt i att vi på börsen hela tiden jublar så fort man säljer lite nya prylar. Men det är värt att komma ihåg faktiskt att ekonomi handlar om att hushålla med sina resurser, säger magister Mittelman. Och jag vill flika in då att ju mer vi är tillsammans, ju gladare. Gladare vi blir. Tack. Så är det också. Och jag kan rapportspana lite till. L'Oreal, eller L'Oreal, det är ett amerikanskt L'Oreal. L'Oreal. Fast det är amerikanskt. Grundaren är väl från New Jersey, tror jag. I alla fall så noterade jag att... Vadå? L'Oreal är grundaren från New Jersey. Det är väl franskt som bara den? Vänta, jag googlar. Jättepinsamt. Jag tar tillbaka. Ja, vad bra. Otroligt. Jag hade tänkt, det där skulle vi kunna klippa bort, men det är väl bra för tittarna att lära sig hur fel jag kan ha ibland. Men det var inte, det var inte min... Jag tänker på Estée Lauder och jag blandar ihop det. Estée Lauder var en entreprenör från New Jersey. En av de stora kvinnliga företagsgrundarna som vi borde göra ett specialavsnitt om. Det jag ville komma till med L'Oreal var att försäljningen däremot i Nordamerika var väldigt stark i rapporten. Upp 11,4% year on year. Och det får mig att tro att amerikansk ekonomi inte mår så dåligt. Amerikanska konsumentundersökningar är rekordlåga. Men den här typen av liksom börsdata visar ju att man säger en sak i mätningar och gör något helt annat. Man köper rätt mycket och amerikansk ekonomi puttrar på rätt bra faktiskt. Hoppingivande för Dometic och andra som säljer saker till amerikaner. Och jag tänker på det när jag lyssnade på, vi spelade precis upp ett klipp där med Janni, CFO på Investor. Gustav von Sivers var ju med i samma program och skymtade där. Förvaltare på Calgus heter fondbolaget. Ja, det är hans fondfirma som han driver med sin kompis Carl. Det är en av mina favoritgäster i Börslunch också. Som för övrigt spelar säckpipa. Spelade säckpipa i studion min sista dag på Dagens Industri faktiskt när jag spelade sista avsnitt. Det var minnesvärt. Men han ger uttryck för betydande optimism och det är väldigt sympatiskt tycker jag. Och tror att det är inte några större problem med oljepriser på de här nivåerna. Det hela funkar ganska bra ändå, säger han. Men så kommer han också in på det som du refererar till här. Man får inte glömma att konjunkturindikatorerna var ju verkligen på väg upp i början av året. Började det här lösa sig lite grann med det där sundet som vi nu är så fokuserade på. Ja, men då har vi ju fundamenta på plats för en konjunkturuppgång. Jag skriver lite om det i veckans finansmagasin om kosläppet. Nu kommer kosläppet. Eller? Och det är väl illustrerat av vår illustratör Gabriella Agner. Jag tycker att det är ovanligt att både liksom börsen och oljan går upp samtidigt som den har gjort nu på sista. Nu ska jag argumentera emot då, men jag hoppas att du får rätt som vanligt. VTI ligger liksom nu runt närmare 100 och den Texasoljan som prissätts i Cushing, Omaha, eller är det Nebraska kanske det, som prissätts mitt i USA i någon av jag har i alla fall varit där. Den började året på $57,26 och i början av april låg den på 115. Alltså oljepriset dubblades i början av året. Datatrack, som jag tycker om att läsa också, analysfirma, skriver att sedan 1970 har dubblat oljepris som regel följs av en recession. Undantaget var 21-22 då priset var nedtryckt efter pandemin och sen blev det krig i Ryssland, Ukraina och priset gick upp. Men det var ingen klang och jubelföreställning i konjunkturen 22 heller. Så det brukar komma surt efter den här typen av rörelser på oljemarknaden. Så får man komma ihåg att även $100 nu är ju 10% mindre än vad $100 var 2022 med tanke på inflationen i övrigt som jag har tagit upp förut. Men
det är min pessimistargumentation. Och mot det så skulle man kunna ställa att det här är ett väldigt hatat och ifrågasatt rally. Många tycker som jag läser många analyser. Folk tycker att det är konstigt att börsen går upp. Man skulle kunna vända på det och säga att då är liksom inte börsen fullköpt. Det är inte positionerat fullt ut till max. För att det är så många det finns så många Gabriel Mellqvist där ute som står på sidan. Så att i takt med att börsen visar styrka så kan det mycket väl fortsätta. Och det här kosläppet du beskriver kan mycket väl komma. Jag tror inte, men jag förstår argumentet. Ja, men och jag tror att du har helt rätt i det att vi visar väl en del sådana här undersökningar att många hedgefonder är, eller åtminstone har varit, väldigt underviktade aktier. Och då blir de tvingade köpare. Och det är klart att det har väl bidragit till att börsen är så otroligt stark. Och spännande att tänka sig då, nu har vi inte kopplat in 27-åringarna idag, det skulle vi ha gjort. Men om det är daytraders, det är Sivers-crowden och småspararna som har varit först in på den här snabba återhämtningen och hedgefonden och de smarta pengarna som står vid sidan och kommer in sen. Det vore ju på något sätt en befriande tanke. Jag har inget fog för den tanken, men jag skulle tycka det var trevligt om det var så. Ja, vi hejar på 27-åringarna. Ja, det gör vi. Jag har inte träffat Jacob Wallenberg, men jag har träffat en av Sveriges mest framgångsrika partiledare, åtminstone i sitt numera mycket lilla parti. Jag var på fest hemma hos min kompis Alexandra Barganovski. Där var det mycket känt folk, både författare och komiker. Men när jag kom in så möttes jag av Lars Lejonkungen Leijonborg, förstås partiledare för, jag vet inte om det hette Folkpartiet eller Liberalerna på den tiden, men 2002 så ledde han sitt parti till den starkaste valresultatet i åtminstone modern historia och såg som en mycket inflytelserik politiker. Väldigt trevlig, här bor i Vasastan, så jag springer på honom då och då. Han kom fram och var glad i hågen och nämnde din Kinderäggsreflektion från senaste podden. Ja, vad roligt! Så Lars Leijonborg lyssnar på Börser, vi är jätteglada över det. Ja, tack för det Lars Leijonborg, det blir vi jätteglada för. Det blir vi verkligen. Ja. Jag var tvungen att googla och ta fram ett folkpartiquiz till dig, Henrik Mittelman. Och det här är ju hopplöst, oförberedda frågor. Bengt Westerberg hette den tidigare mest framgångsrika partiledaren som fick lite mer, 14% tror jag, i ett val på 80-talet. Och Karl Staff är förstås den bästa folkpartisten ever. 1911 fick han bilda regering bland annat, och inte första gången, efter över 40% utav väljarkårens gunsten. Nu låter det som något brandpål för Folkpartiet och det vill jag inte göra. Jag bara googlade lite igår. Men sen dess verkar det som att bara en folkpartist har fått vara statsminister, i alla fall i modern tid. Vad heter han? Han heter Ola Ullsten. Ja, det var ingen svår fråga för det. Nej, men man kan väl ändå sina statsminister. Ja, det kanske man kan. Jag vet inte. Jag tänkte vara så han blev unga sen ambassadör i Kanada. Och Rom, va? Eller? Oj, bara Kanada. Det måste vara kul. Ja, verkligen. Du, jag tänkte på det med, vi tog upp nischbankerna tidigare som gynnas lite av den här bankgarantin. Inget fel i det. Jag såg att Norion köper Strand kapitalförvaltning. Ja, jag blev mycket förvånad. Jag vet inte vad jag ska göra med informationen riktigt. Jag känner ju alla på Strand, för de är ofta gäster i Börslunch. En av dem, Simon Tarvainen, har till och med jobbat här på Börslunch. Men jag antar att, jag tolkar som att man vill växa inom private banking-segmentet, och man har gjort något liknande förvärv tidigare också i lite mindre skala. Så ja, det här eller inom förvaltning alltså? Ja, det blir kapitalförvaltning. Ja, precis. Eller båda. Ja, jag vet inte riktigt hur Strands kundstock ser ut, men jag tror att de kör rätt mycket diskretionära mandat åt kunder i något som skulle kunna beskrivas som private banking. Men låt det vara osagt. Exakt, det skulle vara otroligt intressant att veta vilken prislapp det är. Jag tror att de förvaltar pengar, de har 6 miljarder under förvaltning. Och en del av det är diskretionärt. Ganska stor del tror jag. Ja, men då undrar man vilken prislapp det är. För att ett fondbolag som inte har några performanceavgifter utan mer liksom vanligt fondbolag i den bemärkelsen, är ju inte särskilt högt värderat. Alltså det är flyktiga pengar, man brukar prata om kanske 1-2% av förvaltade tillgångar. Det skulle ju då betyda att
prislappen borde vara någonstans mellan 60 och 120 miljoner. Men sen har de ju det här diskretionära mandatet. Så min gissning slutar på 150 miljoner. Vad är din intressant gissning. Strand, det här är svårt för mig för det är goda vänner. Men man kan väl åtminstone säga att på X så är det vanligt med kritik mot Strand för att de tar höga avgifter. Okay. Det tycker jag kunden får välja själv vad man handlar upp. Jag vill heller inte verifiera om det stämmer eller liksom gå in i en diskussion om vad som är höga avgifter. Man ska ju titta på performance efter avgifter förstås. Ja. Men det skulle kunna vara så att Strand är tämligen lönsamt och det skulle kunna meritera en högre prislapp. Jag vet inte heller hur benägna... Jag kollade, jag tror det var 29 miljoner i vinst under förra året. Men alltså du kan inte handla de där bolagen på P/E-tal. Alltså om man skulle ha P/E-tal 10 så skulle det vara berättigat liksom till 290 miljoner i värdering. Det tror jag inte att Norion har betalat. Nej, mycket möjligt. Väldigt intressant resonemang. Jag tror aldrig vi kommer få reda på det, men kanske. Kan vi inte pressa Martin Nossman och Selin? De vet ju. Jag går till Rish och pressar. Ja. Intressant samtidigt med den konsolidering i finansmarknaden. 2 observationer då. Det är väldigt många människor som byter jobb bland analytiker, mäklare och förvaltare i Finansstockholm just nu. En kraftig silly season skulle jag säga. Och sen pågår den här konsolideringen där små spelare blir uppköpta av stora spelare. Det jag inte vet riktigt är angelägenheten på säljsidan. Jag tror det är en viktig faktor när du ska gissa pris också. Ville man ha kvar den här verksamheten? Tyckte man om vad man hade? Eller är man pressad som liten aktör och strukturellt benägen att vilja bli uppköpt av en större? Det är saker att fundera på. Tråkigt tycker jag någonstans att det blir färre spelare på stan. Tråkigt för kunden med färre alternativ. Tråkigt för mig som bokar gäster till Börslundsstudion med färre spelare där ute. Fast det är samma spel. Alltså, jag menar, de tar sig in i ett nytt sammanhang. Liksom. Ja, men så här då. Det är roligare med små aktörer som gäster strukturellt eftersom människor som jobbar på stora institutioner ofta är hårdare hållna i hur de uttrycker sig. Sant. Jag har också en små banksspaning. Instinktivt så känner jag ju en motvilja mot nischbanker och spelbolag för jag tycker att de gör världen till en sämre plats och pungslår fattiga. Nu förenklar jag väldigt, väldigt mycket. Men jag slogs av att Avarda, tidigare TF Bank, kom in med en väldigt stark rapport och det verkar ju som att liksom, Tyskland fortsätter vara någon slags motor för kreditkorts- och betalningslösningar i det här. Det är liksom ett rörelseresultat som ökar med över 60% i kvartalet och svårt att hitta någon egentlig skavank i den här nischbankens rapport. Det här är, många av de här bolagen går riktigt bra får vi säga. Om man ska prata men jag tänker överhuvudtaget vad gäller nischbanker, det är väl så att vi har reglerat storbankerna så mycket så att liksom, då plötsligt så dyker det upp behov av nischbanker som är mer inriktade mot till exempel små och medelstora företag eller de som är riktade mot konsumenter såklart. Men jag tänker på apropå spelbolagen, jag tror det var det inte vår gamla kollega och kompis Magnus Dagel på Dagens Industri som skrev att som någon gång skrev i någon krönika att spelbolagen, det är liksom som en skatt på idioter. Ja, men man brukar säga det om lotteri, att köpa lotter är stupidity men det är de mer lotter jag tänker på. Ja, exakt. Ja. Men är det då? Nalle Wahlroos har ju berättat för oss att ett asymmetriskt bett som kan förändra ditt liv drastiskt kan i allra högsta grad vara rationellt. Ett Sivers kan vara rationellt eftersom även om chansen är liten, dumskalleskatten gör ju ganska begränsad inverkan på din livskvalitet så länge du inte blir spelmissbrukare. Men 2 motargument är att dels kan det förändra ditt liv och dels kan det skapa lite glädje och spänning i tillvaron. Jag tycker själv inte om att kolla på fotboll, men när jag kollar tycker jag det är roligt att satsa 100 kronor på matchen för jag tycker jag ryser lite extra och hänger med. Eftersom tanken på att vinna 157 tillbaka gör mig alldeles exalterad. Exakt. En skatt på idioter.
Oddsen är usla. Sign me up. Ja, men då är det väl det. Jag betalar ännu mer idiotskatt för jag köper inte aktier regelbundet som jag borde. Det är väl det säkraste sättet att förbli en förlorare. Månadssparande. Varje månad. 10% av inkomsterna. En indexfond. Någonting sånt. Brett. Vill du höra något uppiggande? Jag har några så här punkter. Kokain i laxvatten. Har du följt det? Nej, du nämnde någonting om det. Ja, men tydligen så är det så man har mätt, det här har fluktuerat på X, att man har mätt att laxar som har kokain i vattnet simmar längre och snabbare än kokainfria laxar. Och det här lät ju så otroligt underligt och jag undrade vilken norrman är det som har ställt sig och hällt kokain i en fjord för att mäta laxarnas hastighet? Så har inte experimentet gått till, men tydligen finns det tyvärr rester av droger i vattenlopp och SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, har mätt det här i Vättern och tydligen får det lax som har fått i sig rester av kokain sprider sig över större områden. De blir helt enkelt djärvare och mer energiska. Men vadå, smålänningarna, håller de på så mycket med kokain? Jag vet inte jag antar att det går från Östermalm via någon ledning. Jag vet inte, jag vill inte veta. Rakt ner i Vättern. Riktigt. Nej, men det är väl en nedstående tanke att det konsumeras så mycket olagliga droger att de har spritt sig till vattendrag och faktiskt påverkar fisk och djur i det vilda. Låt djuren leva drogfritt. Det är min parad. Vi slår ett slag för drogfria djur. Får jag också slå ett slag för en idé som jag hörde från en man som heter Rickard, som sa att man ska alltid komma in i ett rum där man sänker IQ och lyfter medelålder. Alltså man ska vara med smarta yngre? Ja. Det är jag på jobbet. Ja. Och det bästa är att de tror att jag är smart bara för att jag är lite äldre. Och de har dessutom inte tålamod att lyssna 50 minuter på Börssurr, så de hör inte detta. Nej, kommer inte hända. Men de får ju AI-sammanfattningar. Till och med jag har börjat med AI nu. Min gode vän Adam Tillander övertygade mig att han skulle komma till arbetsplatsen och berätta om Quarter, som jag förstås har hört talas om många gånger och aldrig orkat testa. Nu kan vi få sammanfattning, och Bloomberg har en liknande tjänst ska jag säga också, där AI sammanfattar rapporter på nolltid och i Bloombergs fall även med estimat och ger mig färdiga förslag på frågor och diskussionspunkter. Så jag undrar, det är en otrolig muskel och jag antar att vi människor kommer att använda den här muskeln och bli mycket smartare och bättre. Men jag undrar om jag också kommer att bli latare och läsa mindre rapporter själv. Jag är rädd för det. Precis så. Ja. Och det här kommer ju inte tas upp i den här AI-sammanfattningen av Börssurr avsnitt 99. Ska vi ta lite intryck från den verkliga världen? Jag har varit i Halmstad. Jag berättar. Ja, men jag träffade en grupp företagare och entreprenörer. 2 grupper företagare och entreprenörer till och med. Och jag körde jag gjorde som jag brukar. Jag pratade lite om EFN och sen så gav jag mina pessimistiska konjunktur- och börssignaler och så sa jag att allting var för jäkligt på ett sätt som fick folk att skratta. Men jag gjorde också, ja men det är ju det jag gör. Ja, det var. Ja. Jag gjorde också en handuppräckning bland de här företagarna och jag tyckte att de flesta verkar vara överens om att 2026 är en repris på 2025. Vi går in i året och tror att det ska bli bättre och så blir det inte det. Lejonparten tyckte att det här året har liksom börjat lika med eller lite sämre än förra året. Så bland liksom holländska entreprenörer så var det ingen klang och jubel. Några enstaka tyckte visst att 2026 har blivit bättre, men än så länge så var det ganska mjukt och ganska försiktigt. Någon klagade på att han inte kunnat sälja de bostadsrätter han utvecklat i Halmstadsområdet. Och det verkar som att även andra intryck från mäklare i regionen visar att liksom den här Stockholms uppgången i mars, i våras, som vi pratade om i, jag tror förra avsnittet, eller förra om man rensar för intrum, inte har varit riktigt lika kännbar i hela landet. Folk är mer avvaktande där. Kanske är det så att stockholmare mer gärna räknar hem 90% belåning och vad det innebär än vad man gör i andra delar av Sverige.
Så det var lite konjunkturellt nedslående om något. Däremot var det otroligt trevligt och lärorikt att vara där. Vilken stad, vilka stränder, vilka människor. Är det? Ja, och för lyssnare och tittare som inte har hängt med i varje avsnitt under det senaste året eller 2, så är det så att vi har ju hyllat Halmstad rätt rejält för att det verkar vara som väldigt många trevliga människor som dessutom har vänligheten att mejla till oss lite olika spännande spaningar och välkomnat oss till denna fina stad. Jag vill komma tillbaka och stanna och uppleva mer av Halmstad. Det här blev lite transaktionellt kan tyckas. Emilshus fick jag lära mig, ett av de börsnoterade fastighetsbolag som har mest exponering mot Halmstad, alltså flest kåkar. Om det är ett bra eller dåligt bolag måste jag återkomma om. Och så ska vi till Skåne, Henrik. En flaska skånsk hantverksgin på Systembolaget kostar 374 kronor. En flaska Henriks, alltså Henrik Mittelmans, kostar... Nej, det är det ju inte. Men det är ett ginmärke som heter Henriks. Visste du om det? Är det med det? Eller? Henriks med D och CK. Inte riktigt Mittelmansk, men den kostar i alla fall 479 spänn. Det här efter att jag hade pratat om inflationsfrånvaron på gin, så invände vår producent och sa att gin har blivit mycket dyrare. Och det stämmer ju om du byter märke. Om du köpte en flaska Beefeater på 90-talet så kostar den 221 kronor. En flaska Beefeater kostar idag 260 kronor på Systembolaget. Samma standardgin har ju gått ner i pris betydligt, får man väl ändå säga. Om den bara gått från 220 till 260 på 35 år så har den ju blivit mycket billigare. Men hantverksgin, fingin, vi lever ju i en liksom gin-trend där det kommer nya balla gin-sorter hela tiden, har ju visst rusat i pris. Det där fick man att tänka på hur man mäter inflation i allmänhet. Om du håller dig till samma, precis som om du håller dig till samma gamla mobiltelefonsmodell, om du har samma Nokia banantelefon idag som då, så har ju den blivit mycket billigare. Ja. Men inflation är svårmätt eftersom vi byter produkter och köper dyrare grejer, men vi kan inte jämföra dem med varandra på samma sätt. Nej. Det är ett elände att mäta inflation, för du ska ju, som man säger, kvalitetsjustera. Och det är ju väldigt svårt. Jag kan inte så mycket om gin, men jag antar att det blir väldigt svårt för någon på Statistiska centralbyrån att mäta skillnaden i kvalitet mellan din billiga gin och hantverksginet från Skåne. Starksprit är ju ofta ganska likt. Det är väldigt mycket marknadsföring och image, tycker jag. Särskilt sånt som du blandar drinkar med. Så min konsumentspaning är att du kan köpa det enkla. Men man gillar ju skånsk hantverksgin. Man vill ju ha närodlat. Särskilt i vår AI-tid tror jag att du vill ha mer och mer av det där regionala, mänskligt präglade. Så är det. Min sista punkt då. Jag tycker ganska... Jag har inte hittat så mycket iran och ro i rapporterna. Generellt så är bolagen bra, det pratade vi om inledningsvis. Men jag tycker att det hittar ganska mycket prishöjningar. Det har blivit dyrare in. Torsten Jansson säger att liksom gummikomponenten som finns i, är det nylon? Det är några tyger som har plast i sig. Eller ganska många får vi säga. Har blivit dyrare. Och det här hör jag ofta. Och många försöker också höja priserna mot kund. Så jag skulle vilja flagga upp en inflationsvarning utifrån rapportintrycken hittills. Och det är klart, olja finns ju i det mesta. Ja. Kondompriserna har gått upp, om jag inte har sagt det. Ja, en gummiolja. Ja, så är det. Och det vore bra, för vi behöver fler barn på vår jord. Men jag frågade SCTs vd om det här. Slöt cirkel. Jag frågade SCTs vd om just det, och hon sa att de säljer ju blöjor till barn och vill förstås gärna se att vi blir flera. Men just SCT har större intäkter ifrån vuxenblöjor än barnblöjor. Så en äldre demografi kan i det bolagets fall vara gynnsamt. Nu orkar jag inte prata mer. Trevlig helg. Snackade jag för mycket? Nej. Nu tar vi helg. Skål. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.